här i kväll så är vi framme vid tredje delen i vår serie Apostlagärningarna. Och om man jämför till exempel med den serien vi hade i våras om Filipperbrevet, så är det i den här serien mycket längre bibelavsnitt som omfattas varje gång. Så här idag så är det då från Apostlagärningarna 3:1 till 4:31, så det är nästan två bibelkapitel. Och det beror ju helt enkelt på att Apostlagärningarna är så lång i sig. Och det är också att vi kommer inte läsa hela bibeltexten varje gång, utan snarare utvalda delar. Ytterligare en sak vill jag flika in så här i början. Notera hur kyrkan växer explosionsartat redan från början. I Apostlagärningarna 1:15 så talas det om 120 personer. Sen i 2:41 sägs det att det blev 3000 nya kristna på pingstdagen. Och sen i 4:4 så talas det om 5000. Vad är det som gör att kyrkor växer? Fundera på det. Om man hoppar till Sverige idag så finns det också här församlingar och samfund som växer. Och en del, väldigt mycket. Och tittar vi runt oss här i Malmö så finns ju församlingar som, säg under den senaste 20-årsperioden, har vuxit ganska mycket. Vilka är deras framgångsfaktorer? Och vad kan vi lära oss av det? Och Betaniakyrkan är också en växande församling. Och vad är det som har gjort att vi har vuxit på senare tid? När vi nu ska gå in i Apostlagärningarna kapitel 3 och 4 idag, så blir det tre punkter eller tre delar. Och den första punkten är då helandet av den lame mannen. Och jag läser Apostlagärningarna kapitel 3, vers 1-10. Petrus och Johannes gick upp till templet vid tiden för eftermiddagsbönen. Då bars det dit en man som varit lam från födseln och som man varje dag brukade sätta vid en ingång kallad Sköna porten, så att han kunde tigga av dem som besökte templet. När han nu fick se Petrus och Johannes på väg in bad han om en allmosa. De fäste blicken på honom och Petrus sa: "Se på oss." Mannen såg spänt på dem och väntade sig få något av dem. Men Petrus sa: "Silver och guld har jag inte, men vad jag har, det ger jag dig. I Nazaren, Jesu Kristi namn, stig upp och gå." Så grep han honom i högra handen och reste honom upp. Och med ens fick mannen stadga i fötter och vrister. Med ett språng var han på benen och började gå. Han följde med dem in i templet och han gick omkring och han hoppade och han prisade Gud. Allt folket såg honom gå omkring och prisa Gud. Och när de upptäckte att det var mannen som brukade sitta och tigga utanför templet vid Sköna porten, fylldes de av bävan och häpnade över vad som hade hänt med honom. Okej, så här har vi en man. Och vi vet att han har varit lam från födseln. Han kunde alltså inte leva ett normalt liv. Han hade aldrig stått på sina fötter. Aldrig tagit ett steg. Och när hans kompisar gick till gymmet eller skulle latcha fotboll, så fick han sitta hemma och rulla tummarna. Den killen var det. Och varje dag så brukade hans kompisar droppa honom vid en av portarna till templet, så att han skulle kunna tigga pengar där. Några pengar hade dock inte Petrus att ge honom. Istället så ger han honom något mycket bättre. I Jesus Kristus namn så utför han ett mirakel som gör att han blir helad och han kan gå för första gången någonsin. Ja, tänker man, här hör vi om dessa
mirakler i urkyrkan. Men kan det hända idag? Ja, det är en sak att säga att det kanske är mirakler idag så där i största allmänhet. Det är en annan sak att vända sig till Gud och be om mirakler här och nu i vårt sammanhang. Så ska vi då som kristna idag be Gud att göra mirakler? Ja, det ska vi. Det finns inget felaktigt i att söka mirakler, att be om Guds mirakulösa ingripande i olika situationer, om det är av rätt motiv. Så som till exempel att det ska hjälpa den som är i nöd, att det ska ge Gud äran, eller att för att vinna mark åt Guds rike. Men jag tror att det finns två diken här för oss idag när det gäller detta att Jesus utför mirakler. Det första är att tänka att det kan inte ske helanden, mirakler idag. Det var då, på Bibelns tid det hände, och i början av apostlatiden och när kyrkan var ung. Men inte nu, för nu är inte Jesus här på det sättet längre. Och något som kan ligga bakom det synsättet är ju det faktum att vi lever i ett land där samhället är så genomsyrat av en sekulär världsbild. En världsbild som vi hela tiden matas med och som riskerar att ta bort vår förväntan på mirakler idag. Det är det första diket. Man räknar inte med och tror inte att Jesus kan utföra och utför fysiska mirakler runt om i världen och här i Malmö idag 2014. Det andra diket, tänkte jag, det är att man alltid hela tiden räknar med att det ska ske helanden. Om man då ber och ber och ber och det inte blir något helande, ja, då börjar man tvivla och man funderar på om man har för svag tro och så vidare. Så i det diket då saknar man en medvetenhet om att bara för att vi ber om helande så är det inte säkert att det sker. Och samtidigt vill jag inflika en parentes här, att ett tydligt mirakulöst bönesvar från Gud på en situation, säg det någon är sjuk, inte på något sätt skulle vara bättre än ett tillfrisknande som sker på den normala vägen, så att säga, genom den vanliga sjukvården. Man har ibland hört sådana här skräckexempel att om någon har varit sjuk så har man bett till Gud om ett helande, men man har inte gått till sjukhuset, för att det skulle då inte vara att förtrösta på Gud i den situationen. Som om sjukvården inte var något som tjänade Guds syften. Så det vi bör eftersträva när det gäller hur vi ser på helande idag, det är den sunda vägen där vi inte hamnar i dikerna. Och den sunda vägen, skulle jag vilja säga, det är att vi ska ha förväntningar, vi ska hoppas, vi ska tro att Jesus kommer med helanden. Samtidigt ska vi också vara medvetna om att det inte alltid sker, utan dessa mirakler sker oregelbundet och på något sätt enligt hans mall och tidtabell som vi inte har tillgång till. Ibland låter Jesus helanden ske när vi ber om det. Ibland låter Jesus helande inte ske när vi ber om det. Och jag har inga uttömmande svar på varför ibland sker och ibland inte. Punkt 2. Petrus predikan. I resten av kapitlet 3:11-26 i Salomos pelarhall i Jerusalem får vi del av hur Petrus håller en predikan bland all folk som har samlats i efterdyningarna av helandet av den lame mannen. Och det är en predikan där Petrus presenterar att Jesus är Guds messias som måste lida för folket, att Jesus är världens frälsare och att det tack vare honom finns förlåtelse för oss och att han vid den här tidsålderns slut ska komma tillbaka för att fullborda allt. Det är Petrus budskap i hans kraftfulla predikan. Och läs gärna den på egen hand när ni kommer hem ikväll. Och jag tror att vi har mycket att ta till oss av Petrus utläggning av det kristna evangeliet här. Men jag ska börja med att säga så här. Världen runt omkring oss, det är fortfarande en trasig värld. Och ropa liksom ständigt vädjande på kyrkans omsorg och diakoni.
Och vi som kristna ska verkligen göra vad vi kan på detta område. Och Betaniakyrkan tycker jag kan känna en stolthet att man under den senaste 10-årsperioden har valt att satsa på det utåtriktade arbetet med öppen kyrka. Och det ska vi vinnlägga oss om att det får fortsätta så. Vad vi inte får göra, vilket man dock har sett i vissa församlingar ibland, det är att man gör det misstaget att man tänker att den kristna sociala omsorgen är evangeliet. Eller att det sociala arbetet ersätter församlingens förkunnelse av evangeliet. Om vi frågar världen själv vad den vill höra, så kommer den svara att den vill inte få diagnosen om dess synd. Och den vill inte få kallelsen till omvändelse och att tro på Kristus. Världen säger ungefär att om ni är verkliga, riktiga kristna, så skulle ni sluta med alla läror, bekännelser och förkunnelse och försöka få människor omvända. Och istället skulle ni enbart hjälpa fattiga och sjuka. Världen tar gärna emot kyrkans välgörenhet, men den vill inte ha kyrkans frälsare om den själv får välja. Världen föredrar synd och skulle vilja ha ett paradis utan omvändelse. Den vill ha Guds barmhärtighet utan hans tjänare Jesus. Men så kommer aldrig ske, för världen är inte en självskapad maskin som bara har kommit lite snett och där utvecklingen kommer lösa allt. För bakom världen så står en personlig skapare och en personlig frälsare. Hur mycket teknisk utveckling, medicinska framsteg, sociala insatser, politiska överenskommelser som än sker, så kommer världens alla problem aldrig lösas så länge världen står i konflikt med dess skapare och dess frälsare. Så därför får vi som enskilda kristna aldrig sluta att predika evangeliet. För det är vad världen verkligen behöver. Världens smärtor är oerhörda, men dess primära och akuta behov, det är omvändelse och att bli försonad med Gud. Och låt oss också förvissa att det är just evangeliet vi delar med våra familjemedlemmar, grannar och arbetskompisar. Och inte bara moral. Det är en syndfull och upprorisk värld. Men Gud har i Kristus tagit initiativet. Det finns en öppen väg till förlåtelse och försoning. Och låt oss heller inte skämmas över vårt hopp, utan presentera det på ett positivt och glädjefyllt sätt. Tredje och sista punkten nu. Frimodighet och lidande. Fram tills nu har alltså Petrus predikat budskapet om Jesus där i anslutning till templet. Och jag ska nu läsa vad som hände sen. Kapitel 4, vers 1-14. Medan de talade till folket överraskades de av prästerna, tempelkommendanten och saddukeerna, som inte kunde tåla att apostlarna undervisade folket och med hänvisning till Jesus förkunnade uppståndelsen från de döda. De grep dem och höll dem i häkte till nästa dag, eftersom det redan var kväll. Men många som hade hört ordet kom till tro, och tillsammans var de nu omkring 5000 män. Nästa dag samlades de högsta styresmännen samt de äldste och de skriftlärda i Jerusalem. Överste prästen Hannas var där, liksom Kajafas, Jonatas och Alexandros och alla av överste prästerlig släkt. De lät föra fram apostlarna och frågade dem: genom vilken kraft eller i vems namn har ni gjort detta? Då fylldes Petrus av helig ande och svarade dem: ni äldste och folkets ledare, när ni idag ställer oss till svars för en välgärning mot en sjuk och vill höra hur han har blivit botad, då ska ni veta, ni alla och hela Israels folk, att det skedde genom Nazaren Jesu Kristi namn. Tack vare honom som ni korsfäste
och som Gud har uppväckt från de döda står den här mannen frisk framför er. Jesus är stenen som föraktades av er husbyggare men blev till en hörnsten. Hos ingen annan finns frälsningen, och ingenstans bland människor under himlen finns något annat namn som kan rädda oss. När de såg hur frimodiga Petrus och Johannes var och märkte att de båda var enkla och olärda män förvånade de sig. De kände igen dem som följeslagare till Jesus. Och när de såg mannen som hade blivit botad stå där tillsammans med dem blev de svarslösa. Notera dessa enkla mäns frimodighet. Och notera också att vittnesbördet om Jesus leder till förföljelser och lidande. Och vi ska inte räkna med något annat heller. Alltså, du kan gå och köpa hamburgare på McDonald's och dela ut till behövande. Ingen kommer förfölja dig för det. Du kan skänka pengar till välgörenhet. Inga svårigheter väntar dig för det. Men när du talar om det kristna budskapet, när du vittnar om Jesus, kommer det kosta dig något. Och frågan är då, får det kosta någonting för dig? Får din tro kosta någonting för dig? Det är så lätt att vi säger att jag är beredd att göra allt för Jesus, med det finstilta tillägget, så länge det inte kostar något. Får det kosta att du kan få emot dig alla på släktens eller familjens årliga julbord när du står upp för detta att jungfrufödseln är en historisk händelse? Eller att du vet att de andra på ditt jobb går och snackar skit bakom ryggen på dig för att du står upp för att Jesus är enda vägen till evigt liv? Får det kosta det? Vi måste vara medvetna om att vi kan få lida för vår tro. Eller snarare att det är det normala att en kristen drabbas av lidande. Många kristna i Sverige är dock inte så taggade på detta med lidande och förföljelser. Vi gillar inte det och vi tar ofta inte ens med i beräkningen. Men om du trofast står upp för det kristna budskapet, frälsningen genom Jesus, då kommer du att drabbas av svårigheter. En del kommer att hata dig. De kommer säga fruktansvärda saker om dig. Dina föräldrar kanske tar avstånd från dig. Det kan kosta dig jobbet. Men när detta sker, ha då dessa ord från Jesus som jag ska avsluta med i åtanke. Saliga de som förföljs för rättfärdighetens skull. De tillhör himmelriket. Saliga är ni när man skymfar och förföljer er och på allt sätt förtalar er för min skull. Gläd er och jubla. Er lön blir stor i himlen.